Jag har nu lagt upp profiler för de olika människotyperna på hemsidan. Och genom att observera och prata mer med människor som tillhör de olika primärtyperna så har jag blivit bättre på att definiera och beskriva dem. I början så utgick jag mest från stereotyper och beteendeuttryck som jag själv observerat och försökt organisera. Men i början var de väldigt grova och karikatyraktiga. De stereotyperna är fortfarande användbara som utgångspunkt. Men typer måste slutligen förstås i fråga om funktion och syfte, fri från individuell och kulturell subjektivitet. Samt hur man kan finna sätt att leva med dem med en hälsosam och uppskattande attityd. Typer är partiskhet och har en tendens att klumpa ihop i sina egna grupper i samhället. Så det går inte heller att förstå samhällsproblem på rätt sätt utan att förstå typer. Jag säger typer för enkelhetens skull, men egentligen pratar vi om energier som människor körs av i olika kombination. Så det är egentligen energier som vi analyserar i den här typologin, likt bioenergetik. Man skulle kunna säga rent allmänt att sapientiam motsvarar schizoid karaktär i bioenergetik. Det är inte nödvändigtvis hög intelligens eller IQ som motsvarar den här sfären. Hög intelligens har mer att göra med en bra balans mellan så många faktorer som möjligt. Det som uttrycker sapientiamsfären är mer en dragning till idéer, innovation, ideal, verklighetsflykt och abstraktion. Stereotypen är nördar. Så det är en maskulin sfär eftersom nördar är vanligare bland män. Den här sfären är även relaterad med introversion och autism som Aspergers. Och enligt teorin om empatisering-systematisering är Aspergers en extremform av systematisering, den så kallade manliga hjärnan. Gratum motsvarar därmed ungefär oral karaktär i bioenergetik. Det är den socialverbala sfären som har störst empatisering och därmed motsvarar den kvinnliga hjärnan. Gratum är relaterad med en typ av extraversion som jag kallar formbar extraversion och drivs av inre tomhet. Stereotypen är kvinnliga neuroser, klängighet, skvaller, anpassning till trender, social blyghet och hysteri. Morem motsvarar ungefär de 3 övriga karaktärerna i bioenergetik. Rigid, masochistisk och psykopatisk karaktär. Mer specifikt motsvarar den rigida karaktären ungefär meritum. Den masochistiska karaktären motsvarar corpus och den så kallade psykopatiska karaktären motsvarar främst excitium. Om systematisering motsvarar den manliga hjärnan och empatisering den kvinnliga, vad kan vi då kalla den här sfären eller hjärnan som är analogisk med hjärnbarken? Jag har föreslagit barnhjärnan, även om ironiskt nog moremtyper ofta framstår som de mest vuxna och stela. Men barnet har en väldigt stark fysisk vitalitet, något alla som har haft att göra med små barn vet om. Barn är också mer enkla och har mindre bekymmer än vuxna så länge de förses med stabil miljö. Så det här är den motorfysiska sfären som är mest handlingskraftig. Jag tror det är därför deras beteendemönster syns tydligare och därför har bioenergetik lagt märke till subkategorierna mycket lättare, medan subkategorierna i de andra sfärerna varit svårare att definiera. Stereotypen här är ofta fördomsfulla, konservativa människor eller våldsamma extremister, aristokrater, bönder och kriminella. Men ni kan läsa om allt detta i bättre detalj på hemsidan. Vad jag främst vill kommentera här är sidorna med både kända och mindre kända exempel. Eftersom jag har blivit bättre på att känna igen primärtyperna och därmed gjort lite ändringar i min kategorisering sedan mina videor med kända exempel och dessutom lagt till fler. Så vi kan börja med fiduciam. Och fiduciam är då i grunden idéfokuserad och som lokaliseringen har även högst energi i sapientiamsfären. Så detta innebär kreativitet, idealism, mjukhet, undvikande av bördor, en del rastlöshet och rätt välbalanserad. Men kan även vara slarvig och substanslös. Vanlig bland både geni och vackare. Relativt normal eller excentrisk. Jag skulle inte säga att fiduciam är vanligare än andra typer, men det har definitivt varit lättast att finna exempel på fiduciam, särskilt manliga exempel. Jag har även fler exempel som jag valt att inte ta med för det blir för många. Du kanske ifrågasätter huruvida alla dessa människor kan tillhöra samma typ, då de kan framstå som rätt olika.
Men ni måste komma ihåg att det finns 9 olika konfigureringsvariationer bland varje primärtyp. Dessutom är varje människa unik i personlighet och typ är bara en kategorisering av identifierbara energier. Jag begick inga misstag i exemplen i min Fiducian-video vad jag kan komma på. Men jag hade till exempel Bill Gates som exempel på den här sidan i början. Men jag tror att Bill Gates kan vara urbanum, så jag tog bort honom. Några nya bra exempel på Fiducian är Colin Wilson, som jag i början funderade på om han var abstraktum. Men sedan läste jag att hans fans kunde bli besvikna när han citerade någon bisarrt löjlig artikel om spöken, tidsfördröjningar, flygande munkar, sjöodjur, ufon eller vem vet vad utan att ifrågasätta och bara tog gamla berättelser som sanning. Han förstörde sitt eget rykte som en lovande författare genom att prata seriöst om den talande mangusten. Det är den överdrivet öppensinnade jag vill tro-kvaliteten, likt Fox Mulder i Arkivex, som är typiskt för Fiducian. Gary Mosher, mer känd som Inmendam, är ett annat bra exempel på YouTube. Den mer skeptiska varianten. Det är möjligt att Exitium sekundärt ger dem mer skepsis. I don't know what I'm gonna do about this. I'm just sick of this shit. I'm sick of playing on this fucking corporate shithead platform where fairness and freedom mean absolutely nothing to Google. Okay, this fucking corporation. These cunts are just out to make fucking money. They're just out to get inside your head and sell you fucking garbage. This is the worst fucking place for people who care about something to have to be stuck communicating. Owned by these assholes. This Google shithole fucking corporation should have never been allowed to own the goddamn internet, to control what the fuck you have access to. They've shown their willingness to censor and distort and pervert the index. I mean, all the evidence is in. You don't need any more evidence. It's a motherfucking evil corporation making huge, gigantic profits off the internet, which is only destroying the functionality of the internet, because business can't even afford to do business on the fucking internet because of the Google tax for exposure. This is just the worst way to run our public internet. No freedom, no fundamental human rights of any kind. I mean, they can't kill us. Okay, granted. Yeah, they are not able to do that yet. But, give them a little while. And fundamentally continuing to drive evolution right now, driving existence to yet higher and higher levels of oneness and unity. Ken Wilber är ett annat bra exempel. Skådespelaren Peter Dinklage från Game of Thrones. Av uppenbar anledning har jag inte med några fiktiva exempel på de här sidorna, eftersom syftet är att visa hur primärtyperna ser ut i ansiktet. När jag gjorde Fiducian-videon kunde jag bara minnas några få kvinnliga exempel. Sedan dess har jag funnit YouTuber Alison Tiemann från Honey Badger Radio. Google, that built its entire empire on satisfying people's need for answers to questions, is now shutting down questioning because they're afraid. They're selecting for people who need certainty more than they need innovation or curiosity in a company that is founded on innovation. Skådespelerskan Josefin Bornebusch, musikern Janis Joplin och författaren Margaret Atwood. Man ser att Margaret Atwood ser ut som Steven Pinker, och Steven Pinker är väldigt tydligt en Fiducian. Some time ago I really liked this job. I had always a very logical functioning brain, and I liked engineering and building, making drawings, creating things in the physical. However, I have to be truth to myself. I have some really nice abilities. I'm a very sensitive person. I have psychic abilities, and I'm also a spiritual medium. Currently still in education, but one day this education will be finished. And I have really this desire that I want to help other people with my gift. And I want to help other people to get healthy and to find their place, their way through life. Jag tror den här tjejen är Fiducian. Hon ser inte ut som en maskulin typ, men hennes röst låter däremot rätt maskulin. Urbanum-tjejer är mer praktiska och ambitiösa, och libidinum-tjejer varierar mer i humör med större allvar än vad den här tjejen gör. And I'm trusting
that this will be a beautiful adventure journey towards happiness, towards my highest purpose in life. Greta Thunberg, 15-åringen som skolstrejkade för klimatet 2018, är också sannolikt fiduciam. Förutom att hon ser ut som fiduciam är det inte ovanligt att fiduciam blir besatta av att rädda världen och blir olika typer av aktivister från en ung ålder. Jag har också funderat på om inte Lorna Byrne kan vara fiduciam istället för libidinem. På senare tid har jag fått erfara att fiduciam-individer kan ljuga och leva i deras fantasi på ett sätt som liknar libidinem, och fiduciam brukar vara mer stabil och långvarig i sin lögn jämfört med libidinem, vilket stämmer mer på Lorna. Jag tycker inte riktigt att Lorna Byrne liknar libidinem i utseende eller sätt att prata heller. Men just nu har jag inte med henne som exempel på någon sida. Kanske lägger till henne bland fiduciam. Jag misstänker även att Peter Joseph har Urbanum och Corpus i sin konfigurering istället för Misericordia och Meritum. Han påminner mer om American Johnson från kanalen Non-Compete än Jordan Peterson eller Stefan Molyneux. My name's American Johnson. Welcome to the internet. I'll be your guide. Vi går vidare till magnitudinem. Magnitudinem är i grunden också idéfokuserad, men blandad med gratumsfärens inre tomhet, vilket gör att de har svårt att stå upp för sin egen natur. Men till skillnad från gratumtyper försöker de inte anpassa sig vad som helst. De söker sanning och högre ideal. Mycket svartvitt tänkande, dömande och självbedömande. Vissa känner sig mer underlägsna, andra mer överlägsna. Men det är en av de typer som brukar tänka i hierarkier, även när de inte finner hierarkier bra eller rättvist. Vanligast skulle jag säga att de finner hierarkier naturligt och vill ha hierarkier. Men de är aldrig nöjda med den nuvarande hierarkin och kommer aldrig bli nöjda heller. För idealistiska. De kan vara roliga, men också bittra och aggressiva. Väldigt vanlig i till exempel MGTOW-rörelsen. Jag har tagit bort 2 exempel från min magnitudinem-video, Johnny Depp och Annie Lööf. Jag tror att Johnny Depp kan vara Misericordia med Exitium sekundärt, men jag är osäker. Annie Lööf är Meritum, vilket är tydligt nu när jag sett henne med på TV. Några nya bra exempel på magnitudinem är skådespelaren Peter Jurassic, för de som har sett Babylon 5, och den vänsterradikala sociologfilosofen Slavoj Zizek. I mean, when people say no, you know, all this actor studio mythology, express yourself, be who you really are. Well, I think most people are monsters secretly. I think I like to live in a society where you do whatever you want, just please don't express yourself too much, you know. I like people who know how to control themselves. I believe in proper manners. Och från motsatta hållet, radikalhögern, är Richard Spencer och Henrik Palmgren exempel som jag inte hade med i videon. H. Bomberguy är en känd youtuber som är värd att nämna. En mer vänlig magnitudinem med Corpus i konfigureringen. Yeah, I really do want to make sure I get that video done right. It's a really important game to me. Other projects keep crystallizing a bit faster. I promise I'll finish it as soon as possible. Thanks. Oh, and while I've got you, what do you think of Fallout 76? I think it's great. I'll see you in hell! Ow! Ah, it's metal! Fuck! Även vår kung Carl Gustav är magnitudinem. When it comes to streaming or capturing game footage, I want the footage to look as clean as possible. So when Analog announced the Super NT last year, you better believe I smashed that pre-order button. Jag hittade ett till kvinnligt exempel i form av youtubern Erin Plays. Jag tror hon är magnitudinem. En hel del japanska speltillverkare verkar också vara magnitudinem. Så som Hideo Kojima som ligger bakom Metal Gear-serien, Hironobu Sakaguchi som ligger bakom Final Fantasy-serien och Keiji Inafune som var en nyckelperson bakom Mega Man-serien. Jag funderade på att lägga till författaren George R.R. Martin som exempel, men jag är osäker på om han är magnitudinem eller abstraktum. Och jag har flyttat Paul Joseph Watson till magnitudinem-kategorin istället för abstraktum. Han påminner mig om Arg Blatte talar och kunde se väldigt smal och liten ut, så jag var först mer inne på abstraktum. Men när han började prata om soyboys på det fanatiska sättet så blev det rätt tydligt att han var magnitudinem.
Jag skulle säga att arg blattetalare är en mer ovanlig abstraktum, som är lätt att förväxla med magnetudinen. Abstraktum är i grunden mer avtrubbad, opartisk, energilös, men fortfarande idéfokuserad. De har en mer minimalistisk livsstil med få starka intressen. En mindre synlig typ, så det är svårt att finna exempel. Men sedan min abstraktum-video har jag funnit några fler. Mest filosofer som Baruch Spinoza, René Descartes, Friedrich Hegel, Jean-Jacques Rousseau och Hannah Arendt. Jag är rätt säker på att min favoritfilosof Heraklitos också var abstraktum. Men jag har inte tagit med exempel som det inte finns fotografier eller äkta porträtt på. Han var misantropisk och såg inget värde i politik eller mänskliga lagar. Han föredrog lek och lärande. Det som gjorde mig osäker i början var att Heraklitos kallades för den gråtande filosofen. Och abstraktum-individer gråter väldigt sällan. De är rent allmänt de minst uttrycksfulla. Men sedan läste jag att Heraklitos kallades det utefter en teori att han var deprimerad. Och ordet gråtande användes mest senare som kontrast med den skrattande filosofen Demokritos. Så de skulpturer och målningar som gjorts liknar nog inte den historiska Heraklitos. Jag har dock tagit bort Arthur Schopenhauer och David Hume från exemplen. Jag tror att Arthur Schopenhauer kan vara misericordia och David Hume ser inte riktigt ut som en abstraktum. Så eftersom jag är osäker just nu så har jag valt att inte ta med dem. Några nya bra exempel på abstraktum är Lasse Åberg, Hila Klein från YouTube, serietecknaren Robert Crumb, musikern Tom York och den japanska kompositören Hirokazu Hip Tanaka. エンジニアはね、そのなりたくてなったわけじゃなくて、でたまたまその任天堂がその、おもちゃかなんかのね音の募集っていうようなことがあったと思うんですよね。で、まあおもちゃなら気楽でいいかなと思って就職したのがきっかけですね。レゲエとなぜレゲエかというと、で特にダブっていうのは要するにレゲエのダブっていうのは歌もあるし本当はギターもあるんだけど、基本的に最終的にはそのギターとベースドラムとベースだけでこう流れていくような音楽が僕は好きだったんですよね。やっぱりそのラフな感じが好きだったと思うんですよね。その音の持ってるそのラフさっていうタフさとかラフさっていうようなことがやっぱしすごく魅力感じたかな。であとそのやっぱりベースの低いブーっていう音ね、ブーンっていう音がなんていうかな、やっぱり何かが足らないんだけど、最初のうちはなんかその音楽が病気にかかったような気がしたんだよね。これってなんか病気になった音楽っていうふうに思ったんだけど、やっぱり聴けば聴くほどそのRobert Crumbs hustru har sagt att första gången hon träffade honom kunde hon inte prata med honom för han bara ritade hela tiden. Hon tyckte han var orörlig, katatonisk och hans enda röst var hans penna. Hennes mamma trodde han var efterbliven när hon träffade honom. Men han var väldigt produktiv i det han gjorde. Den japanska karaktärsdesignern och spelregissören Tetsuya Nomura visade sig också vara abstraktum. Han föredrar att jobba mer än att ha att göra med människor. Han verkar inte vara bekväm med att få regissörsrollen. Han har också det runda ansiktet med liten mun som är typiskt för abstraktum. Jag fann även en abstraktum på YouTube som tog Jordan Petersons Big Five personlighetstest, Jake Was. Och hans resultat bekräftar för mig att femfaktortestet är rätt värdelöst. Och även människors självinsikt. Jake Was fick väldigt högt på extraversion och höll med om resultatet. Den här killen är helt klart ingen extrovert. Extroverta är uttrycksfulla och entusiastiska. Den här killen är för torr, långsam och uttryckslös för att vara extravert. A friend of mine in real life, actually the same person, commented that I'm extremely dry. Which I think is a reasonable call, though I really like my most watched YouTuber. Well, it's probably Jordan Peterson at this point, because I watched his Maps of Meaning and weird second year paper about psychology online, because I wanted to get in touch with psychology because I do a bit of brain stuff. Oh yeah, my friend said that I needed to be more interesting. But the videos they watch are totally unwatchable to me, so I want to explore some directions, like the idea I was detailing about kind of...
På grund av hans resultat var jag i början osäker på om han verkligen var abstraktum. Jag tänkte han kanske var corpus. Med vissa konfigureringar kan abstraktum och corpus likna varandra. Men även corpus är en relativt introvert typ när det kommer till det sociala. Även om de inte drivs av egna inre ideal eller är nyfikna på att förstå sina egna liv. Så antingen är frågorna på testet dåliga, eller så är femfaktormodellen kass. Eller så har Jake dålig självinsikt. Det är därför jag inte vill göra min egen modell till ett personlighetstest med frågor. För jag är väldigt skeptisk mot sådana frågeformulär då folk inte har en objektiv syn på sig själva. Och författarna till dessa tester har svårt att kommunicera eller fråga det de behöver fråga för att få en korrekt bedömning. Vi går vidare till Gratumsfären och Misericordia. Misericordia har Sapientiamsfärens idealism och idéfokus reflekterar i sig, men är mer tom inuti och driven av begär att bli fylld av det externa. Så fokus är mer på ideal i kärlek och relationer än Sapientiam-typerna. Resultatet är högkänslighet, pjoskighet, jämförelser och självattacker, och även rädsla. Några nya bra exempel på Misericordia är skådespelerskan Mira Furlan, filmregissören Ruben Östlund. Ruben Östlund är för övrigt från den skärgård där jag växte upp. Så han är med i mina gamla skolkataloger. När jag började i grundskolan så gick han i 8:e klass på högstadiet. Men jag har personligen aldrig träffat honom. Han är inte nödvändigtvis lätt att känna igen som en Misericordia då han verkar rätt välbalanserad. Han har förmodligen fiduciam i sin konfigurering. Jag såg igenom tv-serien 12 Monkeys nyligen och såg att skådespelarna Aaron Stanford och Emily Hampshire var Misericordia. Well, normally, I just wear black, but I black? Yeah, I just wear. Yeah. Why? I don't know. Somebody said, do you wear black because you're depressed? And I said, no. I think it's to depress other people. I tried to be conservative. Are you normally conservative? I mean. No, I don't think so. Yeah. I mean, other people don't think so. I'm conservative. Yeah. How'd you? Också Lisa Jane Persky och mimaren Ika Nord som spelade Ika i rutan. Vilket fint bibliotek. Så mycket böcker. Där sitter Åke. Undrar vad han läser för någonting. Åke läser en tjock bok. Så här får man absolut inte göra. Nej. Så här får man inte göra. Nej. Så här får man inte göra. Så här får man inte göra. Nassim Najafi Agdam som sköt mot YouTube-anställda 2018 gjorde också konstiga videor. Definitivt Misericordia med Exitium sekundärt. Jag har personligen inte läst något av H.P. Lovecraft. Men när jag läste hans biografi så lät det som Misericordia. Ibland kan de vara lätta att förväxla med magnitudinem eller abstraktum. Men de starka uttrycken av rädsla, pjoskighet och neuroser brukar avslöja att de är mer sannolikt Misericordia. YouTubern Ebae är ett exempel ni kan kika på om ni vill se ett levande exempel på en nördig Misericordia. Jag måste även nämna skådespelerskan Dasha som blev känd som Sailor Socialism efter en intervju med Infowars. For Infowars? Yes, we are Infowars. I think he has a lot of integrity. I like his value system. I like what he stands for. Exactly what values? Eating the rich. But I just want people to have health care, honey. I don't want Well, oh my god. You people have worms in your brain, honestly. Yeah, I would pay more taxes. really? So let's say this. Let's say somebody smokes a pack of cigarettes a day and you don't. You think you should pay for their health care? Absolutely. Really? So you're paying for their bad mistakes? Yeah. You're okay with that? Så går vi vidare till Urbanum. Det här är lokaliseringen i Gratumsfären. Så precis som fiduciam har de mycket energi och kan vara rastlösa. Men Urbanum är primärt fokuserad på att få social bekräftelse utifrån inre tomhet
och utövar därför mer social kontroll med mindre excentriska idéer. Mer folkfokus, statusfokus och trendfokus än idéfokus. Även om de ofta är intresserade i nymodigheter och kan framstå som nördiga då de vet att prylar och underhållning tilltalar människor. Det är därför det kan vara svårt att avgöra om till exempel Bill Gates är fiduciam eller urbanum. Och jag tror inte jag begick några misstag i min urbanum-video när det gäller exemplen. Men jag flyttade Cindy Crawford från libidinem till urbanum. Jag hade svårt att komma på exempel på kvinnliga urbanum när jag gjorde videon. Men sedan dess har jag funnit Cathy Newman och gamla skådespelerskor som Faye Grant, Linda Blair, Carrie Fisher, Kathleen Turner, Molly Ringwald och Cheryl Lee. Ett annat nytt exempel är YouTubern och transpersonen ContraPoints. Och jag har valt att ta med ett foto på när ContraPoints fortfarande var kille, eftersom könsbytet kanske lett till kirurgiska modifieringar. Men ContraPoints stil och humor är väldigt mycket urbanum. See, this is a philosophy at its worst, pointless speculative fiction, and it's a distraction from what we're really talking about, which is you getting rid of those combat boots. I thought we were talking about philosophy. No, we're talking about shoes. Why do I always have to justify what I wear to you? You're apparently fine wearing designer dresses around your communist friends. The left will abide a regal queer. Och sedan libidinem. Libidinem är som de andra två gratumtyperna också utåtriktad och vill fylla sin inre tomhet, men blandad med moremsfärens avtrubbning, vilket gör dem mer oansvariga och själviska, mer vilda och oförutsägbara. De försöker ofta fylla sin tomhet med kärlek, både genom att försöka finna kärlek och ge kärlek, men de är mer förälskade i kärleken själv än någon riktig person. Det finns ofta en känslig eller omogen barnslighet i dem. De vill leva ut sina drömmar direkt och tänker inte på konsekvenserna eller hur de slösar med pengar. Detta är en av de lättaste typerna att känna igen, särskilt bland kvinnor. Några nya exempel på manliga libidinem är skådespelaren Aaron Paul och hans karaktär Jesse Pinkman i Breaking Bad. På YouTube finns Sorting Myself Out som försöker få ordning på sitt liv men ständigt slarvar. I själva verket var hans önskan hela tiden att bli populär på YouTube. Andrew Austin är en amerikan som flyttat till Sverige och berättar om det på sin YouTube-kanal. Johnny Atma är en musiker jag gillar. Han gör bra covers på tv-spelsmusik. När jag såg hur noggrann han var undrade jag om han verkligen var libidinem. Men jag kan fortfarande inte se att han är något annat än libidinem. Det verkar som att när deras passion är tillräckligt stark och kanske när de funnit någon som gör att de känner sig mer fyllda inuti, så kan de bli väldigt starka och målinriktade, till och med perfektionistiska. Johnny Atma har till exempel ett stabilt förhållande, medan Sorting Myself Out haft svårt att hitta en partner. Dansaren och komikern Danny John Jules, som spelar Cat i Red Dwarf, var ett exempel jag glömde ta med i libidinem-videon. Även Cat skulle kunna fungera som exempel på libidinem. Drottning Sylvia är också libidinem. Sedan finns det ibland nördiga libidinem-tjejer som kan likna Abstractum eller Misericordia. Två exempel på YouTube är Little Enigma och Barb New. I have been an introvert for, well, obviously since I was born, but I grew up with a mother who is an extrovert and a sister who is an extrovert. Anyone who's an introvert knows what it's like when you finally figure out what an introvert is and that you are normal, you know, that you kind of are okay. Me especially, I really like knowing more about me so that I can advance myself in different ways, so that I can be the best me I can be, I guess. I'm very quiet. I
I don't generally talk to people unless it's about something that I want to talk about, you know, like for me in classes, I always thought it was really odd because I cannot make friends very well, no matter how hard I try. I could never have conversations with them, to be honest. I just can't be around people all the time. I can't always be in conversations with people and like constantly keep up on that, because I find like now that I don't have this friend group, like before I was with all these people and I would have to hang out with them every day at lunch, and it was just like, I couldn't get any work done because I was always talking to these people and I was always trying to fit in. I was always trying to be someone who I wasn't. So, yeah, it was bound to not work out. So now that I'm kind of knowing myself more and I know that I am a loner and I'm okay with that, you know, things have gotten better. I realized that I like being alone. Try to explain something to someone, or I'll try to like all of a sudden like think of something and I'll like see a connection to it to something else, and then I'm trying to like explain it to someone and I get like super excited and they're just like, what? Like, I got totally lost wherever you started. That's like my sister, is that she gets a little lost whenever I try to explain something to her, and she's like the main person I hang out with, and she's been the main person I hang out with for quite a while, just because, you know, we're sisters, and we're total opposites. Whenever I'm sitting in class, like I'm at a table by myself, and I have no problem with it, like zippo. INTPs in the MBTI community are regarded as being messy, ridiculously lazy, little regard for other people's feelings, and no social skills type situation. But we're smart. In some ways, I fit the stereotype. In other ways, I don't. Am I lazy? Yes, I am. I am ridiculously lazy, embarrassingly so. I wish that I wasn't, but it takes a lot of work to change these things, and I guess I'm working on it. I think constantly. The only times I'm not thinking are when I've thought myself through and I'm trying to numb my brain, because so we kind of neglect our surroundings a bit. Like, there could be a mess and I won't notice it at all because I'm just in my brain. I don't really experience the outside world. Okay, like, here's an example. When it comes to menial everyday tasks, I am pathetic. And so I just don't do them, and I don't want to do them, and then I don't want to learn them. And I should. Hopefully you can hear my voice in this. I also have a very quiet voice, and I just can't help it. I've always been one of those kids that are like, I talk in the class, and all of a sudden the teacher, like after one sentence, the teacher is like, you need to speak louder. När jag först började kategorisera människor så trodde jag att den här typen var abstraktum med libidinum sekundärt, det vill säga min kvinnliga motsvarighet. Särskilt eftersom de kan vara föraktfulla på ett sätt som liknar abstraktums misantropi. Men jag blev irriterad över hur de tog vissa saker för allvarligt hela tiden. Så då förstod jag mer och mer att den här typen är fortfarande libidinen primärt och kanske abstraktum sekundärt. En riktig abstraktum är inte så här uttrycksfull, även om de har libidinum sekundärt.
Så går vi till moremsfären och meritum. Meritum påminner en del om gratumtyperna med en hel del extravert entusiasm kring normer och social status. Men är inte lika tom och neurotisk inuti. De har sapientiamsfärens idealism reflekterad i sig. Och moremsfärens avtrubbning gör dem mer tjockhudade, men också mer stela. Mer drivna och återhållsamma. Även mer avlägsna andra. Så de har inte lika stort behov av relationer och kan därför ibland vara högfärdiga och även lite dryga. Carl Bildt är ett exempel jag inte hade med i Meritum-videon. Vi kan alltså tala om att vissa elever här på skolan pratar om skolkvarsel. Vi har haft ett möte och gjort klart situationen bara för några timmar. Hur ställer du dig personligen till det? Ja, det är väl bara en sak man kan ställa sig. Vi håller oss efter lagen här och lagen förordar att vi är i skolan. Jag stöter på väldigt många individer som man undrar hur är de här. Men intressanta individer som är här på Vad ett eller annat tänker du på sätt. då? Är vi inte alla individer? Jo, vi är alla individer, men många är ju här... Men du menar som inte representerar? Som inte representerar någonting, ja. utan som använder, alltså, ja, Gudrun Schyman till exempel. Som representerar i allra högsta grad feministiskt initiativ. Jo, men det är ju inte... Det är därför jag är här. Jordens centrum, höll jag på att säga. Liksom små organisationer, förlåt Gudrun, jag menar inte så. Men, Nej, men samhällsengagerade individer som mera är individer än organisationer. Gudrun, du tillhör den kategorin. Även Jan Björklund är en meritum. Annars är det lättare att finna exempel på kvinnliga meritum. Annie Lööf är som sagt meritum. Det är ofta viktigt för dem att vara moraliskt överlägsna. Att få respekt genom fläckfrihet. Att vara bortom kritik. Men de är fördomsfulla. I felt morally superior. There is a certain satisfaction in thinking that your views are, whether or not they're right or wrong, they are morally superior, morally justified. Ironiskt nog blir de ofta kritiserade, särskilt om de är politiker, vilket vi ser mycket idag. Ibland kan de dock gå emot normer, som i exemplen med Jared Taylor och Douglas Murray. Sedan korpus. Korpus är också avtrubbad, stel, men blandad med gratumsfärens inre tomhet och folkfokus. Vilket gör att de är mer tillägnade andra än sina egna intressen. En lojal, självuppoffrande typ. Avtrubbningen gör sannolikt att den inre tomheten inte berör dem lika mycket som hos gratumtyperna. Och istället fokuserar de på att fylla andra på ett konkret sätt. Som modern som ser till att sina barn alltid är mätta. De är också mjukhjärtade, likt fiduciam, vilket gör att de undviker konflikter och helst inte vill beröras. Så de antar formen av ett orubbligt berg som skydd. Kan vara extremt stoisk, den tysta, starka typen. Jag har hittat en hel del nya korpusexempel sedan min korpusvideo, dock inte många kvinnor. Statsminister Ingvar Carlsson, Torbjörn Fälldin, Tage Erlander och politiker som Alf Svensson och Bert Karlsson. Det kommer förhoppningsvis en längre film ikväll med en riktig käftsmäll till er, svenska folket. En riktig sån smäll. Så ni tror inte det är sant. Jag blev med fågelholk när jag läste detta och tittade in. Och så begrep jag ingenting. Hur i helskotta kan man bära sig så illa åt mot svensk befolkningen? Det kommer ikväll! På YouTube fann jag Lennart Hansson och även den brittiske komikern Pat Condell. You are a higher source than the Bible, a much higher source. The criminals who run religion don't want you to know or to act upon this because then their influence over you would be zero. Yet the evidence is clear. You sifted the good from the bad in the Bible without the Bible's help. You did it against the Bible's will, and you did it all on your own because whether you like it or not, you have a conscience, which means that you are capable of distinguishing good from evil without the help of Scripture, and you have just proven it beyond any shadow of doubt. So in fact, the Bible is not your moral guide, you are. Well, who would have thought that my new video about censorship on YouTube
would be censored by YouTube, whose employees now seem to be operating on the same hysterical level as book burners. Att en korpus skulle kunna bli ståuppkomiker förvånade mig faktiskt. Det är alltid intressant när typerna avviker från stereotypen. Jimmy Dore är ett annat exempel på en korpuskomiker. That's kind of ironic, right? Americans were a bunch of capitalists borrowing money from a bunch of communists so we can bring democracy to a bunch of Muslims who don't even fucking want it. Och programledaren och poddaren Navid Modiri tillhör nog samma typ som Zaini Adimus, en urbanumisk korpus. Ett annat känt exempel på YouTube är konservativa amerikanen Dennis Prager. Jag tror också att skådespelarna Keith Sarabaika, Steve Railsback och Lily Tomlin är korpus. Misericordemiska korpus. Särskilt Keith Sarabaika ser ut som man även kan ha magnitudinem med sekundär, vilket gör dem lite mer intensiva, så att de kan påminna om Excitium. Excitium är lokaliseringen i moremsfären, så mycket energi, men den är avtrubbad och kan därför lätt bli våldsam. De är inte fokuserade på idéer eller att bli omtyckta av andra, men mer på sig själva och egna preferenser. My way or the highway. Vet inte hur man säger det på svenska. De ser ofta sig själva som stora stygga vargen och väljer därför att leva självständigt med så lite beroende av andra som möjligt. Så slutresultatet kan likna abstraktum en del, förutom att abstraktum främst undviker krav, medan Excitium inte vill hämma sig själva. Men båda typerna går lätt miste om det sociala livet. Med fiduciam och urbanum i konfigureringen kan dock Excitium-individer bli mer sociala och intresserade i idéer. Ett exempel är författaren Theodore Beale, mer känd som Voxday, som tydligen har ett IQ på 160, enligt flera professionella IQ-test han tagit. Så igen, det verkar som hög IQ är mer relaterad till balans mer än en specifik typ. Men jag är även rätt skeptisk till IQ till att börja med. Jag pratar hellre om talanger utifrån den här kartan. Jag har på senare tid märkt att Excitium är väldigt vanlig bland skådespelare, vilket faktiskt passar typen väldigt bra, då filminspelning kan vara mer hårt och slitigt än man tror. Det gör även att de kan leva ut sina aggressioner och intensitet genom skådespel, vilket kan ha terapeutiska egenskaper. Skådespelare är också mer neutralt som exempel än den kriminella arketypen. Men Max von Sydow är inte Excitium, jag hade fel där. Jag tror han är magnitudinem eller misericordia. Jag flyttade dock porrstjärnan Sasha Grey och skådespelerskan Jodie Lynn O'Keefe till Excitium. Jag tyckte mindre och mindre att de passade in bland libidinem-exemplen. Sasha Greys något avtrubbade blick med självsäkerhet och brist på kvinnlig emotionalitet visar att hon inte är libidinem. Jag funderade redan från början att placera Jodie Lynn O'Keefe bland Excitium-exemplen, för hon såg ut som Excitium-kvinnor och spelar ofta Excitium-kvinnor, som i Prison Break. Men när jag läste att hon sagt i intervju att hennes karaktär i Prison Break var raka motsatsen till henne själv, så tvekade jag och placerade henne bland libidinem. Men det faktum att Jodie ser så mycket ut som en Excitium och dessutom är licensierad prisjägare gör mig rätt övertygad om att hon ändå är Excitium. Jag tror även att det här kan vara Excitium. Ett kvinnligt exempel jag hittade på YouTube. You know, how I survived a brainwashing center, and that's just what I'm going to call it, because that's exactly what it was, even though it was saying it was a behavior modification, troubled teen help therapy center. No. They had different seminar staffers, and some of them just didn't really leave that much of an impact on me that I remember their faces and names. But this motherfucker, David Gilcrease, this fat, disgusting, pedophilic-looking Untermensch. And you have it coming for you, David, you fat piece of shit. You probably eat children. I would not be surprised. That's really how a trauma bond is formed. Didn't fucking work on me, that's for sure. You try and traumatize me, I'm just gonna get really pissed off and come and get you. Jag såg även en dokumentär om USAs mest hatade familj och märkte att patriarken i den familjen, Fred Phelps, var Excitium. Det förklarade en del. Den ökände amerikanska nynazisten Andrew Anglin är också Excitium. Excitium är vanlig bland nynazister.
De dras ofta till det folk tycker är ondskefullt och perverst. Jag tror det är för att de vill finna likasinnade som inte är pjoskiga, som vågar ryta och vara galna, få utlopp för deras starka primitiva energier. En hypermaskulin typ, men clowniga. Davis M.J. Auruni var ett exempel på YouTube innan han blev avkickad. Hade alltid en dödskalle i bakgrunden. Jag trodde först att E. Michael Jones kunde vara meritum, men tyckte han såg lite väl grov ut i ansiktet. Sedan när jag hörde honom prata insåg jag snart att han var exitium. Även exitium kan förespråka moralism och religiösa värderingar, trots sina mer perversa intressen. De söker upp det primitiva och råa i religioners texter och värderingar. Det kan ge dem en ursäkt för att ha kontroll över till exempel kvinnor och ursäkta deras eget förkastande av det de inte tycker om. Så det var en liten uppdatering om människotyperna och kända exempel. Jag planerar att göra några videor om typer på engelska också för internationell publik.